vackra människa för länge sedan på bloggen min så fick jag faktiskt ett spörsmål om mitt syn på den retrospektiva recirkulationsläran. Ska vara helt ärlig så jag var blond så jag skönt ju inte bära. Men därför så gick jag på avfallskör och snackade med chefen där, chefsöppeltömmaren Jens Ola Madsen. Och vet du inte vad han sa? Den retrospektiva recirkulationsläran, den var sån att i steinalderen, då hade de inte söppel, för de bodde ut i naturen, de gravde det ner. Det var ju inte plast och sånt på den tiden, bara dyrkadavre. Så det är svaret mitt. Men så, vackra människa, som ni kan sikkert är skönt, så är jag på evje hos iCarly. Carly T. Vi ska laga träningsvideo, det vill säga vi har lagt träningsvideo, så jag lagar faktiskt intron först, även om jag lagt videon, är inte det konstigt? Jo, det är väldigt konstigt. Det är nog så att Carly, hon blev fraktad med luftambulansen till Sørlandet sykehus, avdelning Flekkefjord, för att hon strack en nyre, det är helt sant, hon fick sträck på en nyre och mistade steinarna, nyresteinarna alltså, som är faktiskt en blod, svett och tåre. Kostig med videon, kommentera, like och del, ha det! Jag ska Karli leda träningsprogram och visa mig hvordan jag kan bli fett. Ja, först måste du ta denna stricken och så kasta den väck. För vi ska bruka ball idag. Åh, jag älskar att bruka ball. Jag väntar nog lite. Nej, jag ska visa dig nu. Du måste bruka stricken. Håll i vart, Jonne. Ja. Och så drar du till den. Jag är väldigt god på att dra. Drar du till den? Jag drar. Ja, nu drar du. Och jag känner dig i rumpen. Känner du dig i rumpen? Ja. Det är där du ska träffa. Åh, det är konstigt. Ja, yes, men då är vi färdig. Och så hade du den, du må ta. Du håller den där. Och så må vi ta den där. Och så må du bara dra till. Nej. Ja, och så spelar du bass. Träning, och det är den jag kallar för in
inn og ut. Og den sånn som her. Inn, ut, inn, ut, inn, ut. Noen liker Doggy Style. Og derfor TV er den Doggy Style. Så ser du at vi ramler ned på gulvet. Men det derfor vi trener fua. For vi skal ha noe å lande på. Det veldig viktig. Guttene liker det. Når jeg ligger på bystranda. Og soler meg i hotpants. Så kommer de. Og... Men det det Carly som har lov til å gjøre. Sånn. Er vi ferdig nå? Nei, nå det din siste øvelse. Den der strikke freestyle-greia. Strikk freestyle? Ja, den der på plattingen. På plattingen? Ja. På plattingen? Ja, på plattingen. Ja. På plattingen, vet du. Ja. Skal jeg ta den? Ta den du. Ja, men du da. Jeg kan se på. Ok, hvis Carly holder der nå, så skal vi gjøre noe som er himla kunstig. Vi skal ta den og tre den opp gjennom kompresjonsteitsen på den måten, og da man er i. Oi, der kommer den. Og så skal vi ha den videre gjennom blusa. Grunnen til at vi gjør dette her, det ser kanskje litt komplisert ut, men greia er, når han begynner å dra der, og jeg her, så skal du virkelig kjenne at det strammer i gluteus maximus. Er du klar, Karin? Jeg er klar. På tre. 1, 2, 3. Og da ser du de fine trente dårene mine, sånn helt tilfeldig. Helt tilfeldig, altså. Så får du faktisk sett deg. Og ja. Ja. Men da tror jeg faktisk at vi skal si takk, for nå skal vi på bølgen og moi. Og vi skal drikke rosa champagne, og vi skal bli dritings faktisk. Og vi skal sjekke gutte, kanskje med tid, og vi skal sjekke jente. Ja, men nej, jag vet inte vad jag ska säga.